Då har vi Ybercoach Jocke Blomqvist här några dagar inför matchen mot Degerfors. Hur är känslan i laget? Känslan är bra, riktigt bra. Det ska bli, trots tabelläget och kanske inte några infriade förväntningar, så känns det som att vi är på gång nu. Vad härligt, vad härligt. Mm. Vilka var de bästa tendenserna som du såg från förra matchen? Framförallt var det en jäkla bra inställning. Vi började jobba med vår inställning. Mycket snack. Första gången var det ett riktigt bra snack ute på banan. Vilket gjorde att också det offensiva föll på plats stora delar. Vi fick Erik Lundström i en bra position. Han kunde sticka in många bra bollar till Herman och Johan Larsson och Rickard framförallt. Så att... Härligt, mm. Härligt. Vi ska testa även dig i lite Degerfors-kunskap. Vi börjar med att fråga, känner du till några spelare som kommer från Degerfors eller gått via Degerfors som har spelat i landslaget under 2000-talet? Andreas Andersson. Det är en. Mellberg. Ja, två. Morotto fick väl aldrig göra någon landskamp. Han fick nog aldrig göra det, i varje fall inte på 2000-talet. Nej, sen är det stopp. Sen är det stopp. Ja. Han har jobbat på bruket. Ja. Eller jobbat, vad han nu gjorde där, står väl skrivet. Men vad tillverkar man egentligen på det här bruket i Degerfors? Fotbollar. Fotbollar, kunde ha varit det. Faktiskt hade Erik Sandman rätt här, det var imponerande. Under den senaste storhetstiden i början, mitten på 90-talet så hade man ett gäng jugoslaver. Mm. Kommer du ihåg vilka de var? Vuxi, vad heter han? Du är på G. Vuxovic. Jajamän, Milenko Vuxovic är en. Man är två till, en gick bland annat och spelade Enköping sen. Enköping, det är en bra fråga. Stopp. Det var Dusko Radinovic. Sen hade man Stanojkovic. Sen hade man en till som inte jag ens kommer ihåg vad han hette. Men då tackar vi Jocke för nu. Tack så mycket.